Den själviska jätten En gång i tiden brukade barnen i en liten by leka i en vacker trädgård. Den hade mjukt, grönt gräs och färggranna blommor. Där fanns många träd där fåglarna satt och sjöng. Det sades att trädgården tillhörde en jätte, men ingen såg någonsin till honom. Generationer av barn lekte i trädgården, men en dag återvände jätten. Han såg att hans trädgård var full av lekande barn. Vad gör ni här? frågade han med barsk röst. Barnen blev rädda och sprang därifrån. Den här trädgården är min och bara jag får leka i den, sa jätten för sig själv. Så han bestämde sig för att bygga en hög trävägg runt omkring den med en skylt där det stod Inga inkräktare. De stackars barnen hade ingenstans att leka. De gick bara runt trädgårdens mur och mindes hur mycket roligt de hade haft förut medan jätten lekte inne i trädgården. Det är så skönt att ha den här vackra trädgården för mig själv, tänkte han. Jag kan göra precis vad jag vill och behöver inte dela den med någon. Jätten var mycket nöjd med sig själv, medan vartenda barn i byn kände sig olyckligt. En sån självisk jätte han var! Men vart efter dagarna gick märkte jätten att gräset inte längre var grönt, blommorna var bleke, träden blommade inte och fåglarna sjöng inte längre i träden. Jättens trädgård höll på att bli grå och sorgsen. Jätten fortsatte att leka där inne för sig själv, men han tröttnade snart på grånaden och ensamheten och bestämde sig för att sova en stund och drömma om hur hans trädgård en gång var grön och vacker. Plötsligt vaknade jätten av musik och skratt. Barnen hade smugit sig in genom ett litet hål i väggen och lekt i trädgården medan jätten sov Gräset var så grönt och trädgården var full av blommor och fåglarna sjöng glatt. Det var underbart att skåda. Men när barnen såg att jätten vaknat sprang de snabbt iväg genom hålet i väggen. Snabbt blev trädgården grå igen och fåglarna flög bort. Min trädgård säger mig hur självisk jag har varit, tänkte jätten. Så han grep tag i en stor yxa och högg ner hela väggen runt trädgården. Barnen, som var precis utanför, blev ännu räddare. De trodde att jätten var på jakt efter dem, så de sprang och sprang. Jätten sträckte sina stora armar efter en liten pojke och fick tag i honom. Han var vettskrämd! Men jätten satte honom fint på en trädgren. Och trädet började med ens blomma och fåglar kom och sjöng i det och den lilla pojken sträckte sig mot jätten och kramade och pussade honom. När de andra barnen såg att jätten inte var elak längre kom de springande tillbaka till trädgården. Trädgården var aldrig vackrare än då. – Det är er trädgård nu, små barn, sa jätten. Kom och lek med oss, ropade barnen. Så det gjorde han, och lyckligare hade han aldrig varit. Slut.